Sven. Lopp 11. Det gick till Örebro och Linda Zetström, Järns Casino Royal. Vi vänder oss upp och så får de se våra fina ansikten. Stort grattis till det här. Tack så mycket. När man ser resultatraden, 13-14 starten och det här var första segern. Det ser ut som att det här är bättre häst än så, att man ska behöva ta 14 lopp innan han vinner. Ja, det är han absolut. Han är värd det här. Det har trasslat lite, han har varit lite het och sådär, men han har stor kapacitet och jag tror bara att det här var början. Och bara början, vad bygger du det på? Nej, men han har otrolig fart. Han är stark och rejäl när han är lugn och idag var han lugn och då tycker jag att han har kapacitet för att tjäna fina pengar. Vad tittar du främst på? Han står ju relativt billigt in i de flesta klasserna. Ja, just nu tror jag att håller han sig så här lugn och fin så är det ju lätta biten nu att tjäna pengar i de här klasserna. Hur många lopp har Linda vunnit i år? Det var femte. Vad är det som gör att du är faktiskt rätt duktig på det här? Ja, jag har en pappa som har lärt mig allt från början och han är också rätt så duktig. Går det lite enklare? Ja, mycket enklare. Ja, då är det lättare min hem till Örebro. Ja, nu blir det väldigt lätt. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Det var så Linda Zetström som avslutar denna lite småkalla måndagkväll där Atea stod som